Ja, det kör jag då. Ja, lite intro då. Gilla cup, dags för lottning nu. Gilla cup, det ska bli kul. Gilla cup, vem ska du få? Det vet du inte nu, men snart så. Det var inte fantastiskt, ett mästerverk nästan. Ja, den är bra. Den är riktigt bra. Du dansade mer förra gången, tyckte jag mig se. Ja, jag tror men det. Men det gör ingenting. Nej, tack. Jag vill inte dansa varje gång. Nej. Ja, vi är här för att lotta kvartsfinaler. Mm. Men vi ska väl prata lite om åttondelen också. För det var en ganska raffinerad historia alltihopa. Den spelades 3 februari, inleddes den. Och högsta poäng, det tog London FC hem. Han mötte min bror och fick ihop 105 poäng. Ja, det är bra gjort det. Din kompis, Jakob heter han va? Ja. The Blues, han hade lägsta poäng, 61, som gick vidare. Ja. Så på 61 kunde man gå vidare på som lägst den här gången. Sen hade vi ju blå period, min son Simon, som har varit i Göteborg på spa och ska snart bli far. Mm. Som vände i sista matchen. 24 poäng tar ni mot stackars The Assnisses. Foden gjorde hattrick och bara för att säkra segern gjorde Haaland en assist. Mm. Så det var väl det mest spännande. Men nu har vi många spännande. Teleborg är med, FC Trefasco, Plängster, Stash, Team Björs, London FC, blå period och The Blues. Det är de som ska lottas. Ja. Är du redo? Jag är redo. Jag har kan säga bara så att dagens omgång, eller den här veckans omgång, då, där har jag nu 7 poäng på mina typ 3 spelare jag har. Ja, alltså det, ja, det går inte bra för oss i liga. Du ligger på 32 plats och jag ligger på 31. Men jag lyckas nu i alla fall att ligga på 1 poäng över average. Ja, men det är inte så dåligt. Jag hade den här free hit, tyckte jag var en bra omgång. Och, inte för att ha något med match att göra, men jag vill inte komma sist. Jag kan väl säga så. Ja, ja, det är spännande, mycket spännande på gång här. Ja, men jag kommer ju sist i år. Så är det ju. Ja, det är ju, ja, vi får se. Det är ju rätt många omgångar kvar. Ja, vi kör igång den här lottningen. Det gör vi. Och vi berättar när och så och vad som gäller. Jag tror det är fint. Då drar jag första här nu. Och då där ser du. Det blev det London FC med London David, FC. David alltså, det var 105 poängen. Mm. Han är ju ingen man kanske vill möta. Men vi får se vem han får då. Ja. Han får blå period, Simon de Boer. Oj, vilken match. Ja. Det är ledarna. Mm. Det blir mycket spännande att se. Går vi vidare. Det är ju inte så många matcher som vi ska lotta. Utan nästa här då. Det är Team Björs. Daniel Team Björs. Ja, då tar vi nästa. Och Team Björs möter The Blues, Jakob Eriksson. The Blues, det var din... Chelsea håller den på, de spelar idag, kuppen. Den ska vi inte prata så mycket om, FA-kuppen. Den var lite tung igår. Ja. Då har vi nästa. FC Trefasco, Hannes Gustafsson. Hannes Gustafsson. Oj, oj, oj. Möter. Nu är det upp och ner på, så jag ser inte riktigt. Det blev Plankster, Maja de Boer. Plankster, Maja de Boer. Oj. Ja, det blev en spännande match. Ja, då har vi bara sista matchen. Ja. Och som heter Teleborg Albions, Magnus Holm. Ja, och om det inte står stash på den här lappen så har vi gjort något fel. Ja. Och där står det stash. Ja. Ludvig Stare, bra.
som möter Magnus då, som alltid är i final, va? Eller hur har vi sagt? Han förra året var han ju både i den här Ginla Cup 50 och Ginla Cup 100, var ju final samtidigt, men han förlorade båda dem. Ja. Det har vi pratat om tidigare, men ja. Han är med, det är vår kuppen. Nu har jag gjort så här, nu tror jag inte att de ska trilla ner. Går det att se? Nej. Det går inte att se. Jo, helt okej. Okay. Men den har vi. Vi fotar och lägger upp. Håll upp den en gång till ordentligt då. Så. Lite högre. Ja, lite längre bak då. Där har vi den. Där har vi den. Så får ni titta. Där kan man titta. Vi lägger en bild i Facebook-sidan också. Ja, det gör vi. När ska det här avgöras då? Vi var inne på påskhelgen först, va? Ja, vi tänkte, men det blev lite för kort in på. Folk vill ju planera lite och sådär. Ja, så jag tänker att det kanske blir den 6 april, va? Eller vad blir det för datum? 6 april är det, och det är Game Week 32. Det är väl lite landslagsuppehåll och sådana grejer. Ja. Så. Och så ville ni ju att båda i ledningen skulle vara på plats i Sverige när det spelas en cupomgång också. Vi sa ju det, ja. För du är på väg, du ska åka utomlands, berätta. Ja, jag ska till Tyskland över påsk här nu, om nu inte Lufthansa strejkar bort det här. Så kan man väl säga, vi får väl se lite nu då. Alltid ska det vara någonting. Ja. Ja. Men om allt går som det ska, så ska jag och pappa ner till München och titta på Der Klassiker, Bayern München Dortmund på påskafton. Ja, det låter ju som, ni får ta bilen om flyget står still. Ja, vet du fan om man inte gör det. Ja, men det är inte så långt. Man åker på en dag ner dit. Ja, ja. Så är det. Ja, men vi tackar för visat intresse. Yes. Och får vi se när semifinalen blir en omgång 36 eller något sånt där. Ska jag tänka med. Finalen alltid omgång 38. Ja. Ha det bra. Hej, hej. Hej, hej.